Fyton berechne f prim vera um f of x f of x elikame 8 x dividera med x adera med 10 roten ur x. Om vi ska omvandla dem till potensform så har vi 8 multiplicerat med och x upphöjt till negativ 1. Och därmed 10 multiplicerat med x upphöjt till 0,5. Nu kan vi ta f prim x. Så har vi 8 multiplicerat med negativ 1. Multiplicerat med x upphöjt till negativ 1 så tar det med 1. Och därmed 10 multiplicerat med 0,5. Multiplicerar med x upphöjt till 0,5 subtraherar med 1. Så har vi negativ 8 x upphöjt till negativ 2 adderar med 5 multiplicerar med x upphöjt till negativ 0,5. Tar vi bort alla negativa så har vi negativ 8 exponenter menade jag x upphöjt till 2 adderar med 5 dividerar med roten ur x. Alltså x upphöjt till 0,5 är också roten ur. Nu ska vi ta 4. F prim 4. Så har vi negativ 8 dividerat med 4 upphöjt till 2. Och därmed 5 dividerar med roten ur 4. Så har vi, den här är negativ 8, 16 delar. Och därmed 5 dividerat med 2. Och det här är en halv. Så negativ 0,5 skriver jag i decimal. Därför det är exakt ändå. Det är inte långa decimaler. Så det här är 2,5. Så svaret är 2. Vill ni svara på? Ja, det går bra. Det är viktigt också att ni får använda bråktal. 5 halv, så har ni 4, dividerat med 2, så det är också 2, det är exakt lika.